Så det är Onje, förd till tandläkaren och tillbaks, dumpa till skola, full fart hela förmiddagen. Nu ska jag börja fara iväg in till centrum och hitta någonting. Och så ska jag bänka mig för att genomföra ett projekt. 20 years in the making. Häng med. Jag är alltså på väg nu att hitta någonting. Hitta bra, helst skräpmat på tatuerarens inrådan. Och sen klockan 12 är det dags. För er som inte känner till historien bakom varför och vad jag ska tatuera mig, så finns en ett tidigare blogginlägg som ni kan kolla in. Yeah. Men det handlar alltså om en modell jag fick 20 år sedan av en snubbe som jag gick i underofficersskolan med. Ja, dagen det är inne. Tack förresten för all tipset om duktig tatuerare i regionen. Det finns helt säkert och jag är övertygad om att de flesta av dem gör ett riktigt bra jobb. Nu valde jag att gå in på rekolinjen, kör närproducerat, så sticker inte Jeppis tatu. Nu kör vi. Kaffe så länge. Absolut. Ja. Här ska du få. Vill du ha mjölk eller mig? Svart är du tack bara. Du sätter just de finishing touches på modellen. Säg hej. Hej. Som ska göra själva tatueringen. Vad heter du förresten? Jag heter Alexander Granqvist. Och jag arbetar nu på Jeppis tattoo. Absolut. Det här är roligt. Men då dricker vi lite kaffe först. Ja. Och så börjar du påsa. Jag vet inte om jag ska vara orolig för att The Grand Master har drejt på sig namare till det, men jag antar att det hör till. Nu hör ni ljudet. Klockan är 12.38. Och Pelikenta är till det. Och nu kör vi. Nu börjar vi. Jag börjar bränna lillan. Han hävdade att det skulle vara en lillan brännan känsla en stund som man sang glömde bort. Kan ni väl ha med om det, Elvis? No. Helt okej. Okay. Är det en tår i ögonvrån? Nej, det är så farligt. Så nu är vi igång då. Och motivet var ju som sagt klar. I det börjar ske. Så det här. Jag bara till lyser tillbaks. Klockan börjar närma sig 2. Vi har hört på 2 olika samlingar av 70-tals rock and roll medan tatueringen fortsätter att ta form. Jag allo gör jobb som en demon. En annan som kryper fram till det småningom som ni ser. Ganska rogivande egentligen. Absolut. Inte så det slitsamt på något sätt kan jag säga. Fast du hade sagt att jag skulle hitta stor i mål mat för ett fejtja, men nothing fate. No, fej, jo, ja. Fejt är ju från förr och så här fixar jag själv, men det här. Nej, nu tror jag det här blir bra. Det säger ju, många har ju sagt att man har förvarning att då tar en tatuering så vill du ta fler. Nu är jag ju som helt säker på att det var ju inte fler, för jag har ju bara en modell från 97. And this is it. Men, nej, det här är kul. Det här vill jag ju. Vi blir och väntar på slutresultatet. Jag hör lite mig på Janice och vad vi nu allt har till det på gång. Så att jag bara till. Chill vidare. Noni. Allun tehdessään taidetta tässä tommonen. Mitäs tässä nyt meni vajaa 2 tuntia. Niin siinä se nyt lepää. Kaikessa komeudessaan. Aivan öljyinen ja hohtava komeus. On siirtynyt tällä päivämäärällä meitsin olkapäälle. Hyvä fiilis. Taitava taiteilija. Helkkari hyvä biisi koko ajan päällä. 70-luvun rockia on tässä kuunneltu. Nyt me chillataan vähän aikaa tässä. Allu siivoo nuo romppeet tosta pois. Sitten lyödään vähän folioa päälle ja sit se on siinä. Pakko myöntää, että tästä tuli niinku kaiken kaikkiaan hyvä fiilis. Ei muuta.